What's up? Hur mår ni? Hoppas allt är bra med er. Idag tänkte jag att ni får följa med till Linköping. För vi ska typ så här fira Jonte från Dammes och Saga. Så jag tänkte att ni får följa med. Så vi drar igång, jag måste bara klä på mig snabbt. Vi kör med gitarrmagi här. Nice, men då tycker jag att vi kör igång. Let's go. Oh my god. Alltså som vanligt. Jag fattar inte det här. Jag fattar inte det här alltså. Men jag hann i alla fall, det är det bästa. All right, som vanligt så har ni inte käkat någonting. Så vi kör så här spontant. Oh, nice, club sandwich, bästa. Oh my god, skojar med mig. Wow, sånt där shit händer ibland alltså. Oh my god. Kan gå och hämta en ny bara. Tack så mycket. Oh my god, just my luck alltså. All right, anyway, nu ska jag till tåget. Vilket går om typ 5 minuter. Jag har ändå sett, jag är god tid alltså. Idag är jag ganska god tid. What's up, dude? What the fuck alltså, det var inte sport 10. Ballett alltså, jag är fett lost. Vad fan händer? Sport 10, nice. Jag har nästan måste sitta på min plats alltså, skitsamma, jag sitter med här. Ah, good times. Alright, så jag är typ framme i Linköping nu. Dicker det lite snabbt alltså, oh, shit, jag har inte sovit så bra än. Men det var en skön resa. Jocke och Gustav ska hämta upp nu och sen så drar vi till Gurra. Sam, du är fett bra. Gött. Back to the vlogging couple. All right, nu ska vi vänta på Juki Jonah. De kommer om typ en halvtimme. De har precis åkt ut från Norrköping, så vi lever. Vi chillar här. Vi har good times, så vi ska softa och ni får en timelapse. Skål. Skål. Right. Kolla vilka som är här nu, bam! Är inte det Alex som har slumpat en drone i sjön? Det är jag där. Bra jobbat. Tja! Tjo, what's up? Saga. Hej Batman. Hör du? Saga. Skickar Jonte skickar en Saga inte. Gång hur mycket is som helst. Jocke var på McDonald's. Nu sitter vi i bilen. Då kan ju två gå till. Fett ihop. Trängda. Ja, det är och du ska ju nu köpa ett miniskort i min kamera, mannen. Walla. Walla. Säg på god då. Nej, inte till den här. Mashallah. Det är till min action. Mashallah. Mashallah. Hela. Nu blir det medium också i alla fall. Skulle ut den, let's go. Shit vad man bajsades ut ur bilen. Jag ska in och köpa ett minskort. Så nu kollar vi på lite kamera här. Det är bara en max 32. Oh jävlar, herregud. Saken är den, jag funderar på att köpa en ny kamera. Som är såhär vlogkamera. Den här. Och det där är faktiskt nice. Det där är ju instant bilder. You shall not pass. Det funkar ju. Jag har faktiskt lirat en del. Du har det? Ja. Var det 1.6 då eller? Men ja, det var 1.6. Right. Hur mycket sög du? Jag sög inte alls. Sjuk på AVP-banorna alltså. Riktigt sjuk på dem. Gustav sög rätt mycket, men nu ska han försöka bevisa något annat här. Jag tränar ju med, jag hade en prick i mitten med, så jag kunde köra no aim. Målar du på den på skärmen där? Ja, precis. Det törs. Absolut, vi kör. Nice. Jag har kollat på varenda prank du har Jonna alltså. Tack. Helvete, kung alltså. Tack som fan, man. Ha det bäst. Ja, det här är nice. Så Zlatan kolla alltså på Jockes kanal. Det här är good stuff alltså. Hörrni, jag måste fan ha en glass alltså.
Ja, jag ska fan köpa en glass. Jolla. Här, fånga. Vad gör du? Jocke, vad fan? Den där ska vi ha också. Åh, så du. What's up? Han bara blöd. Fan är det här? Och då går vi in och köper en duk. En duk. Hörrni, vi måste hitta en duk. En ljusrosa sa man. En ljusrosa duk. Mission Impossible. Ska vi köra den här? Men det här är ingen duk. Nej, det är inte, nej. Så jävla vackert. Fint då. Ingen fara, alla är civilare. Vi ska bara ta en kille här. Du får följa med här. Du får följa med här, sa jag. Nej, men han gjorde inget. Han gjorde inget. Han gjorde inget. Nej, stoppa på sen gjorde... du. Nej. Nej. Vart då? Vi har inte kunnat hitta det. Du sexuella ordförande. Här har vi dukar. På tal om dukar ju. Hittar du? Här har vi. Men skojar. Här Jocke, ta den här. Nice. Jävla pinjata. Ja, det där måste vi göra. Nej, men fan vad tunn den där var. Skojar med mig. Ja, det där är nice. Det är nice. Inte förstår heller. Tryck på den. Det var bred. You've came to the right place. You want my wisdom? It's right here. All the knowledge. All the knowledge. Right here. We're gonna rape you. Again. I would love that. Det rann ut direkt från. Åh, skojar du? Jag har aldrig sett större Nutella i mitt liv. Alltså, det här är största Nutella jag har sett, på riktigt. Kolla på den här. Det är din bästa. Vill du ha något foto? Tack. Kom igen, kom igen. Nej. Kom igen, Alex. Lägg in den. Kom igen. Blätt. Grannar så jävla stort. All right, nu drar vi till Gustav. Så. What's up och välkomna. What's up? What's up? Vad ska vi göra idag? Idag ska vi ha en överraskningsfest för Jonte och Saga! Hej, hej! Båda var så skitintresserade av kameran liksom. Ja, men det är bra. Då har du något med näsan, Gustav. Och så är vi hemma hos Gustav nu. Lite stökigt var det här. Men det är lugnt, vi kommer fixa massa grejer nu. Kommer bygga upp värsta poolen. Här är hans sovrum. Så här ser det ut. Jävlar. Here's where the magic happens. Do you know what I mean? Det här gör vi mest för Jontes skull, för han älskar den här poolen. Ja, nu ska vi fixa värsta poolen här. Kolla på det här. Full power. Full power pool. 100% feelings. Jag ser Jocke håller på att fixa sån här reality show här. Full camera mode. Helt inne, hörlurar på. Mediekille as fuck, kolla på det här. Precis gått ut mediegymnasiet i Nacka. Hej, jag heter Joakim Berg och jag kommer vara er kameraman nu. Fast du heter Joakim Lundell. Jag heter Joakim Lundell, ja. Alright, så det här är Gustav och Johannas rum. Och det här är vart the magic happens. If it happens. Nu måste jag testa deras säng så här. Få en film. Oh my god, skojar du? Det gjorde fett ont. Det där var ingen bra säng för The Magic alltså. Var det inte det? Fuck alltså, nej fan alltså, nice. Det där var inte det. Fan, jag får värmen! Jag kan ha den här mot när man kommer på scener. I wanna love you, what the way I All right, så vi har en drönare här. Det här är full feeling på det här. Det här är andra drönaren, för den första har Alex fuckat upp. Sänkte den rakt i sjön. All right, men nu ska vi faktiskt flyga lite grann, så... Jättemörkt. Ja, det är det. Nu kör vi. Hey.
Yo, kolla här. Kolla här. Vi har pool, vi har ankor. Vi har all that crazy shit going on här. Oh, right, dude. Oh, jävlar. Oh my god, vad varmt det var. Skojar du med mig? Och det är min mobil. Alltså lyssna. Det är det bästa ever. Det är så jävla good times. I'm feeling it. Yes. Semester, blätt. Semester, ja. Yeah, boys. Yeah. Yes. Nu ska vi köpa köttet och så ska vi grilla det. Vi går här. Just stop one second. Det är Badshorts crew. Grattis Jonte på din 20-årsdag och jag önskar dig all lycka, kan man säga, och det kanske man kan säga. Här har i alla fall en hälsning från mig inne på ICA. Okej, så vi kommer in på affären och det första vi ser här är en gul vattenmelon. What the fuck, dude? What the fuck? Hur? Alex, hur är det här möjligt? Den ser ut att få ett gul sot. Där är jag. The action is over. Action is over here. Follow me. Luca, krossa tomater. I think we lost the action. That's over there. Over there. Yeah. We have the action. Hey, what the fuck are you doing? Oh my god. Nej, klarar sig. Det klarar sig. Let's go. Och nu är vi hemma igen. Vi har köpt massa mat. Ser ni alla de här påsar? Vi har köpt massa shit. Och vi har massa dricka här. Det är fett nice feelings. Och vi har några jävla bål här. Bam, kolla på det här. Frysta frukter. Good shit. Jocke. Glajer, utan glajer. Vi har Alex här, kameraman. Cameraman. Jajamän, fullfilling. Vi har Jonna här. Bam. Och jag vill att du blåser upp den här. Hon vill att du ska blåsa upp den här. Då fixar jag det. Nu kör vi. All right, så Jonte och Sagge här nu. De har parkerat där borta, tror jag. Så nu välkomnar vi dem. Hej, välkomna. Tack. Kul att ni kom. Ja. Bra att ni är här. Grattis. What's up, bro? Oh my god, Christine, hela grejen. Jävlar vad kameran var. Oh my god, dude. That was nice. Bam, there we go, dude. Nice. Jag har ju den här ljud. Hjälte. Ja, men. Grattis. Tack. Grattis, sir. Nice. Oh my god. Var det ett hjärta? Det var Sagas hjärta! Det är lugnt, vi fixar det här med en sång! Ja må ni leva! Ja må ni leva! Ja må ni leva ut i 100 år! Hurra! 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 Present upp den där! Ja! Men Saga, kan jag knäppna? Va? En egen ryggsäck? Jaha! En mini blow up doll. Ja. Det där är som gjort för dig, det här paketet. Ta. Yes, va? Special glass. Oh. Det är så när jag är född och 20 years of being awesome. Fan vad snygga glas på riktigt. Kolla. Man blir så lycklig när man ser den. Ja, tack så mycket för att ni alla hör. Det är ju sjukt kul. Nice. Saga, har du några förväntningar? No, man vet aldrig. Men du har jätteröd i ansiktet nu. Saga, det här är från hjärtat. Det är när du känner dig mest ensam. Var det den här? Jag önskar mig detta så länge. Jag gör det. Boom. Åh, vad fint. Oh, thank you. Ja, var det du som tänkte på mitt hår eller kaoset? Tack så jättemycket. Skål, ditt nya glas och fan, alla de bästa önskningar för mig alltså. Tack så mycket. Keep saying awesome. Skål. Disco i hatten!
Nej, men... Yes! Disco-hatten! Hey! Oh, full feeling! Alright, men hörni, en sak ni inte vet om är att jag faktiskt är helt okej på att grilla. Så jag har en grill bakom mig här. Kolen är redan i. Vi har tändvätska här, så vi kör igång. Full power, let's do this! Så vi kör så här. Jag klickar här med fingrarna, så kommer det redan brinna. De vill ta bild om det kommer att brinna. Åh, dude! Bled. Magic, magic. Bled. Your fans wanna meet. Jag har en hälsning här. Grattis, Jonas! Grattis! Yeah! Nice! Fan vad grym hon är här alltså. Bästa! Tjena grillmaster. What's up, what's up? Vi kör full power grill här. Vi har kyckling, köttet är redan klart. Glöden är i full gång. Det ser nice, eller hur? Det är riktigt bra ibland. Lite bränt på sidorna, det är så det ska vara när man grillar. Det ska vara lite yta på det. Det måste vara det nu. Annars är inte det på riktigt liksom. Hello boys, är det bra? Ja! Yes. Tror ni kycklingen kommer bli bra? Ja! Där snackar vi, det är full feeling, jag säger det. 100%. Nu fortsätter vi. Alright, nu har vi käkat. Vad tyckte du om maten? Det var jävligt fint. Bra jobbat, Vlad. Riktigt bra jobbat. Så nu sitter vi här och chillar bara. Ja, men håll käften! Jonte är fett glad. Vi har en igelkottar. Ska vi ge någonting till honom? Jag tycker vi gör lite potatis till igelkotten. Yes! Vi matar honom med potatis. Bästa! Ja, skojar du? Det är klart. Nej, alltså nu har vi chillat. Alltså, fan, jag känner för att bada igen. Jag tycker vi badar. Let's go! Nu är det faktiskt morgon. Jag vloggade inte igår kväll eftersom vi hade det bara kul. Fokuserade på att fira Saga och Jonte. Men det var riktigt bra kväll. Riktigt bra kväll faktiskt. Och nu alla vaknar. Håller på att städa lite och så. Det är lite fler människor som är på IKIS nu. Men ja, det är väl det. Men jag får tacka er så jättemycket för att ni kollar på den här vloggen. Glöm inte att tumma upp. För jag uppskattar otroligt mycket. Det vet ni. Och vi syns i nästa video. Ha det bäst. Och nu får ni en så här liten special outro dans av Jocke. Here we go.